Hallå motherfuckers, motherfuckers. Uh, jag har fan rakat mig igår alltså. Det blev jävligt nice. Men, uh, det jag tänkte ta upp i dagens video är att.. Uh, jag brukar kolla på en viss youtuber vid namn Karl Alexander Fredrik Rask. Och uh, jag måste bara säga det att.. Ju mer videos han, han uh, bombar ut desto mer tror jag på att det är fake För att till exempel i dagens video så ser han att han har snackat med, med grabbarna som beställde hem saker till honom. Men eh, han, det, är, det finns inga bevis för det. Han, han, han visar inga bevis för det. Det kan ju lika gärna vara påhittat. Alltså, det, förstår ni vad jag menar? Det kan, inte bara, det kan ju för fan inte bara vara jag på jävla youtube eller flashback eller vad fan svenska folket. Som inte tror att han... Som, som, som tror att han ljuger liksom. Jag tror inte, jag tror inte det här är riktigt alltså. Jag tror faktiskt inte det det. det, det är, Hej. Men grejen är så här. En tanke varför han gör det här. Det är för att äh, hans vanliga content bringar inte bringar in, inte shit i cash. Och äh, ja jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men äh, tacka mig sen när det kommer fram att, han, att det är bluff. För att äh, skriv kontrakt och grejer. Wtf. Mannen du har sagt liksom att det kommer smälla för, för länge sen. Flera veckor sen, flera månader sen. Att det kommer smälla. När kommer det smälla? Du säger bara, jag får inte säga någonting. Nej, nej liksom hoppar undan för frågorna liksom. Säg liksom, shop, shop shop. Inget bara liksom, nej, ni får säga idag Och, och, och du, du säger alltid så här, nej jag ljuger inte, litar inte, inte på. Äh, liksom, <laughs> varför har du det? Det är så jävla obvious. Men, men ja. ja. Ni får, ni får ha den jävla... Ni får ha vilken uppfattning ni vill, men jag tror solklart och hundraprocentigt på att, han, att det här är shit. Och han har beställt hem grejerna själv eller någon annan kompis har gjort det från VPN och allt är påhittat. Det är vad jag tror. Och eh, ja, framtiden får visa. Eh, det är upp till bevis om han ljuger eller inte, men jag tror faktiskt att han ljuger. Och eh, ja... Alla får tro vad de vill, men jag tror på det här faktiskt. Och eh, ja, framtiden får väl visa det men jag tycker det är så jävla ah, patetiskt att eh, om det nu skulle vara fake. då är det riktigt patetiskt. Eh, med grejen är så här. han mjölkar ju cash. Det är det, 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 det.. 100% mjölka cash. Det, det, <laughs> inget tvivel om det. Och salta på sina clickbaits eh, till max. Maximum. Eh, för jag såg att han hade bitcoin. Eller så här... Jag ska kolla här. Eh, hans lite äldre videos. Eller, eh, eh, ska vi se, ska vi se. Mm, till exempel, överraska Therese på kvällsdagen. 13000 views. Svara på kommentarer från Flashback. 15000 views. Eh, och sen börjar han med clickbait igen, fick videosvis på att farsan handlat på bolaget och köpte knark på stan. Eh, Missbruksbloggen, eh, 40.000 där. Och sen kommer en till video! Nu har du börjat beställa hem saker till oss igen! För att nu måste han ju krya på och liksom komma med.. Eh, förstår ni vad jag menar? Ja. Nu måste han börja med såhär content, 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 contentet igen. För att hans vanliga content inte ger ett shit i cash. Förstår ni vad jag menar? Så att eh, det är jävligt roligt att följa men eh, i slutändan så får vi se vem som eh, talar sanning eller inte. Men det, det skulle bli spännande faktiskt. Men nu har jag sl slutat babbla. Eh, jag kan inte prata för jag är så trött. Nu har jag slutat eh, babbla. Eh, för att jag har inte tid mer Och eh, spela in den där sk skit sketa ruttna videon. Eh, jag måste eh, slänga lite sopper, diska, dra en eh, stor runk. Eller tre, eller fem stycken. Jag vet inte riktigt. För att imorgon börjar VM och då är det oh! Ryssland mot Saudiarabien, oj, oj, oj. Och sen en hel månad med fotboll, det ska bli så fucking nice! Men ni får ha det så bra! Och eh, vi ses nästa gång! Förresten, ska jag raka av det här? tycker ni? Vad tycker ni? Ska jag raka av den här chitten? Eh, ska man raka av det här också eller? Det här på bröstet? Vad tycker ni? Skriv i kommentarerna där nere! Men fucking nere! nere!